om jag missar tvåan. Men jag fattar inte, de kan ju bara... Ja, men vi skiter i att rita ut detaljer, för det... vi vill ha en grov karta. En stor jävla höjd kommer jag till. Jag kommer ju rätt upp till... Så bara, okej. Okay. Och sen går det ut som en skitstyrlås. Ja, men bra, då är det väl höjden då. Och sen går jag ner. Någonting exakt här, vi hade en kontroll här, ja. Och sen hade vi nästa här nere, ja. Så jag visste, ja. Jag visste hur det såg ut, jag skulle gå ner, jag visste att jag skulle kunna... För jag gick där, och så tänkte jag... Hur stenen såg ut, så jag letade efter stenen, men den satt ganska gömd ändå. Ja, för här är det någon höjd. Ja. Ja, skitstor höjd, och sen går det ut som en stor ås. Den här är ju brutal, alltså, vi gick upp där, gick upp. Ja, men därifrån, alltså härifrån... Mm. Du, jag har ju den här, det är skogsbart. De får de ta snacket för dig om de vill. Visa på något sätt. Jag vet inte vad de skulle. Ja. Mm. Det är lugnt, va? Jag var ju sur som fan och svår. Så, men det kan jag bjuda på om de vill ha det. Ja, då får ni ha det här om ni vill. Hej hej. Även fast jag var lite sur.